Sista är kvar i min hemmagjorda på frityta. Vad gör du för något? Jag jobbar på min hemliga på frityta. Jag tar det lugnt. Men nu kan du laga din mat på träbord. Det här är en spanisk spis. Okej, vad är det då? En spanjorisk spis. Okej. Här är frågan. Här är frågan. Hittar du gott? Här är frågan. Det här ser inte så gott ut. Vet du hur mycket de här kostade? Nej. Ett helt tuggummi-paket. Det var inte så mycket. Vet du hur mycket jag tjänar per år? Nej. Det var mycket. Ja. Mycket mer än vad jag känner. Jag känner ingenting. Nej, exakt. Du förtjänar ingenting. Färdiga. Går bra. Bra. Jag men det där är kryddan, det ser ut som en blomma. Det är träd där det växer mycket kokosnötter. Okej. Det ser gott ut. Nej, det är gott. Det är klart det är gott i min hemmagjorda på frittgryta. Okej. Jag mår inte så bra. Ja. Hur går det? Det ser inte ut att vara bra. Jag går tillbaka och väntar tills du är klar. Han har tagit väldigt lång tid på sig nu. Hoppas han kommer tillbaks. Det där låter inte bra. Tror han slutar. Jag tror han är klar. Bra. Nu kommer han. Ja, men vad skönt då. Laga inte sån där mat längre. Va? Oh my. Det här låter inget bra. Det ser inte bra. Jag tror jag går. Jag tror jag måste slänga den här skiten. Mission finished.